Jag har hört att på 1700-talet så åt de så mycket av allt gott de kunde hitta att de nästan kräktes. Jag har till och med hört att de hade en hink bredvid sig som de kunde spy för de åt så mycket. Ja, men jag tänker att vi kör en liten tävling av det. Den som äter mest. Bring it on. Yes. Tårtan som vi åt först var faktiskt supergod, men jag känner också direkt när jag ätit den att hur ska jag orka äta allting? Mm, det var första tårtbiten nere. I början blev det som ett stopp, alltså hur ska jag klara nästa? Men sen så fick jag in en liten rytmen på den, så det bara gled ner liksom. Jag ändå ätit ganska mycket, men alltså här, jag kan inte äta det med det här. Alltså jag vet inte vad det är som är fel. Visste du att det var citronen här? Vad gott. Frosseri avgör ju inte det här, menar jag. Vi får ju avgöra det här på något annat sätt, känner jag. Jag tycker vi tar en promenad. Om du orkar det.